Puckelpist är den intressantaste formen av skidåkning. Man måste verkligen behärska alla olika delar av skidåkning. Både sväng, teknik, hopp. Du måste kunna ha fartkontroll samtidigt som du måste ha ett jävla namn och ett fart och ösa i kroppen. Så saknar du en av delarna, då kommer du inte ta ner. Det är så olika hela tiden. Det är alltid kul, häftigt liksom. Det är snyggt att kolla på. Och den är så komplex. Och mycket action, mycket fart. Och det är mycket adrenalin. Det är så många delar som väger in. Du kan inte bara blå på en sak. Du ska blå på hoppa, du ska blå på köra snabbt, det ska ha en bra sväng, det ska väldigt mycket som ska stämma för att du ska vara duktig. Och när det gör det så pirrar hela kroppen och värms upp och väldigt adrenalintaggad. Freestyle Spirit är en typ av gemenskap som finns mellan puckelpiståkare i hela världen. Från de yngsta till de äldsta, från bästa till de sämsta egentligen. Så bara för att vi är puckelpiståkare så finns det liksom en gemensam anda. Alla respekterar varandra. Man har det gött tillsammans och man hjälps åt och det är en ödmjuk stämning på tävlingarna fast man tävlar individuellt och försöker köra skiten med varandra. Ja, men om man kollar på puckelpist så kan jag garantera att man får många wow-upplevelser. Man kommer, wow, vad händer där och vad händer där? Och det är mycket show och vi bjuder på oss själva som åkare. Puckelpist är den bästa publiksporten som finns. Allting samlat på en arena och du får världens show varje dag om det är tävling.